Idag ska vi titta på skärminspelningsverktyget Screencast-O-Matic, som för övrigt kommer i en gratis version. Det finns möjlighet att kunna köpa såklart, men vi tittar på den som är gratis idag. Och för att komma åt detta programmet så måste man ju då börja med att ladda ner det. Och det kan man då göra ifrån deras hemsida, som är då www.screencastomatic.com. Och när det är väl nedladdat så klickar man igång det, sätter på det helt enkelt och får upp den här menyn, Screencast-O-Matic. Där ser man att det finns andra möjligheter som kostar då, så att säga. Men vi tittar då på Free Recorder. Trycker på den. Och då uppenbarar sig deras meny här nere till vänster. Det står Record här. Och den är omgiven av en streckad rektangel som ni kan se här, och det är alltså själva inspelningsytan. Den kan ju då förändras genom att man ändrar upplösning, som man kan se här då. Går allt från 480p till 1080p, det vill säga full HD där. Man kan även välja full screen beroende på vilken upplösning man har på skärmen, men vi håller oss till 720 då, som är en halv HD. Och i det här programmet ska man välja att antingen spela in skärmen då. Man kan ändra till webcam, ser ut så här. Kommer jag där. Och sen så kan man då välja i det sista fallet både webbkameran och skärmen. Sen kan man bara använda sig av i olika sammanhang. Jag fortsätter dock med bara skärmen. Sedan har vi även inspelningstiden här. I gratisversionen finns det en möjlighet att spela in upp till 15 minuter. Det kan tyckas vara lite kort, men rekommenderat är att hålla nere just på inspelningstiden. Så det tycker jag räcker alldeles utmärkt. Och sen så gick jag precis igenom där med upplösningen. Men som sagt, det finns ett par olika inställningsmöjligheter. Och det sista där, mikrofon. Nu använder jag mig av den inbyggda mikrofonen, men det finns ju även möjlighet att kunna skapa in en annan mikrofon, så att säga. Jag använder sig av en annan mikrofon där. Och det sista är då preferences, det vill säga inställningar, som ser ut så här. Gå inte in på dem, utan vi kickar igång en inspelning istället och trycker här nere till vänster på Rec. Räknar ner. Och efter Go så ser man då att den tidigare svartvita streckade linjen är nu röd och vit istället. Det betyder att den spelar in. Man kan också även se här nere på räkneverket att den klickar igång. När man väl är färdig sen, tycker att nu är vi färdiga, klara med filmen, trycker vi på paus där och tar done. Då ser vi att då har vi ett litet utspelningsfönster här, tidslinjen här nere, och där vi kan dra oss igenom filmen som vi spelat in här. Och slutligen är det kanske det mest viktiga, spara möjligheterna. Spara möjligheten här borta, det står Save as Video File. Då sparar man alltså, man ser här nu, direkt till datorn. Man kan välja att ladda upp den på nätet, direkt på deras sida. Och det sista alternativet, att ladda upp den på YouTube. Vi väljer att ladda ner den på datorn. Och det ser man här, det blir en MP4. Det vill säga bäst videostandard för det här formatet. Och sen så kan man då säkert här vi väljer att skriva in test. Och så väljer vi var vi vill ha den någonstans. Jag tar den på skrivbordet. Det sista hoppar vi över. Och så väljer vi Publish. Det tar en liten stund. Och där är den färdig. Så, lycka till med inspelningen.